Posterutställning är en redovisningsform där fokus ligger på samtalet. Din poster ska ge kortfattad information så att besökaren kan bilda sig en uppfattning om ditt arbete och diskutera det och ställa relevanta frågor till dig. Om det är så att postern ska visas när du inte är närvarande så kan du ha med en länk till vart man kan ladda hem arbetet eller kanske en QR-kod som besökaren kan scanna med sin mobil. I den här resursen får du lära dig hur man gör en poster i A3-format. Och det är ett ganska litet format för en poster. Men det är det största som du kommer kunna skriva ut i så att säga en vanlig skrivare om du inte har tillgång till specialskrivare. Det går att göra en större poster även i en vanlig skrivare. Det du behöver är lite planeringsförmåga, fiffighet och en hel del tejp. För i så fall gör du så att du planerar din poster i sektioner. Och sen skriver du ut sektionerna och tejpar ihop dem med varandra.